Ja, Rune och Jan är ju stora inspirationskällor naturligtvis. Ja. Sen har jag ju tittat på en del äldre filmer, har ju satt avtryck hos mig också då, gamla svartvita filmer. Hur de jobbar med ljus och bildkomposition. Va? Det kan ju vara lite omodernt i dagens läge, men det är ändå ett sätt att tänka, ett sätt att se på bilden. Ja, Orson Welles har gjort några filmer som är bra. Och jag brukar ofta när jag själv föreläser så visar jag avsnitt ur Den tredje mannen. Engelsk film från 1949. Äkta svartvit, äkta mono, äkta 4:3. Tycker jag är fint. Ja, stillbilder tittar jag ju gärna på, va? Men jag går gärna lika gärna på konstmuseum och tittar på gamla tavlor och Rembrandt och de här 1600-1800-tals mästarna då, va? De hade mycket bra ljusbehandling. De hade fina mjukljus och kontroll på sitt ljus på ett fint, fantastiskt sätt. Det är ju så vi vill ljussätta idag. Idag kan vi ju göra det. Idag har vi ju grejerna för det. Jo, en filmfotograf som jag har läst en mycket intressant bok av och som jag har tittat på flera filmer som har gjort intryck också. Han heter Nestor Almendros, spansk-kubansk fotograf. Han har fotograferat många filmer för Truffaut och Eric Rohmer. Och han har ju fått Oscar i Hollywood. Han är en ganska lågmäld europeisk fotograf som har påverkat mig. En engelsk fotograf, filmfotograf också då, han heter Oswald Morris. Kanonerna på Navarone, Spelman på taket och ett hundratal andra långfilmer. Han är alltså en engelsk fotograf i den riktigt stora, tunga skolan. Jag brukar visa hans Målaren på Moulin Rouge som han gjorde tillsammans med John Huston 1953. Det var den första filmen han gjorde i färg. Mycket bra. Mycket bra. Ja, Sven Nykvist har ju alltid ett stort inflytande. Han är ju vår största nutida filmfotograf. Och hans sätt att ljussätta och enkelhet så tycker jag det är intressant att se. Det är lärorikt. Jörgen Persson är också en mycket stor svensk fotograf. Har jag faktiskt jobbat med som B-fotograf en gång. Eller vi var två B-fotografer, för jag var second unit på den också. Det är också ett starkt intryck. Det var en tv-serie, en tv-thriller med Gösta Ekman i huvudrollen och Mats Arerers i serien. Jag tror att den hette Historien om en svensk spion. Detta var någon gång i början på 80-talet. Och sen en person som har haft stort inflytande, som ju hjälpte mig mycket tidigt i min karriär och som också har lärt mig det jag kan om filmklippning. Han heter Karsten Wedel. Honom har jag jobbat med på ett antal korta dokumentärfilmer. Man gjorde en hel del för tv, olika porträtt och så, som var lite kluriga. Och så har han gjort två långfilmer. Den första var jag B-fotograf på och den andra fotograferade jag själv. Den första det var... vad heter den? Jag är Maria Jag, heter den. Och den andra långfilmen, den var 1987 tror jag, den heter Bulan. Den första långfilmen var jag klippassistent på. Det var väldigt spännande och lärorikt att lära sig hur man klipper film. För han var fantastisk på det här med blickpunkter och klippa på rörelse och få ihop det mest stökiga handkameramaterial. Kunde han få ett jättefint flöde i när han hade fått klippa fram och tillbaka det. Mycket noggrant. Jag har sett om på video, då har jag sett Pianot och En ängel vid mitt bord, Jane Campion. Mycket fina filmer. Hon är en väldigt stor berättare tycker jag. De var fina. Jag har sett den tyska eller österrikiska, är den väl mer eller mindre, Det vita bandet. Mycket bra film. Mycket välgjord. I svartvitt, fast den är inspelad på färg förstås. Med färgfilm. Den allra senaste filmen var väl här om veckan, då såg vi söndags augustilunch, nej den heter augustilunch i Rom tror jag den heter, kommer inte ihåg vem som har sett, men den var ju väldigt trevlig.